Vad säger ni? Ska vi titta på hur det såg ut under hela 2023? Hur mycket producerade solcellerna? Har de betalat sig än? Och hur mycket intäkter blev det totalt? Har ni sett? Det är sol. Nu borde väl ändå solcellerna ge lite trots att det är januari. Men nej, inte här. Vi har snö på solcellerna ganska så många dagar under vintern. Och den här vintern har det varit extra mycket snö. Vi har dessutom ganska så flack takvinkel, vilket gör att vi får inte så mycket produktion i vilket fall. Och det är ju definitivt inte värt att riskera livet för att gå upp och sopa bort snön. För nu under vintern så ger det ju inte så mycket ändå. Vi har även skog på lite håll som gör att det skuggar när solen knappt orkar upp ovanför trädtopparna. Jag har fått gå och ställa mig här på åken för att hitta ett ställe där solen verkligen lyser på mig. Närmare husen så skuggar våran skog. Men den har vi ju mycket glädje av i annat fall. Vi tar väl och dyker rätt ner i siffrorna på en gång och tittar på hur det har gått med produktionen under förra året. I våra sammanställningar så brukar vi jämföra med den prognos som vi fick ifrån vår leverantör när vi installerade solcellerna. Så den kommer ni kunna se som en bakgrund månad för månad som leverantören då har räknat ut beroende på var Sundhult ligger någonstans, vad vi har för takvinkel, hur många soltimmar vi har och så vidare. Och sen lägger vi till en röd linje som visar vad vi har haft för produktion i år. Och då kan ni ju se här att vi är ju skyhögt över siffrorna på försommaren, medan vi är under andra halvåret. Och det man kan säga på en gång, det är i alla fall att det var inget vanligt år. Nu skiljer det ju ganska mycket varje år. Men jag skulle vilja påstå ändå att förra året var lite särskilt speciellt. I den förra filmen så pratade jag ju om att tjurarna fick sin första ensilagebal i januari och att vi hade ett väldigt märkligt väderår förra året med väldigt torra vårmånader och försommaren och sen bara regnade det. Ser vi till hela 2023 så fick vi enorma mängder nederbörd. Vi bor faktiskt i det området där det blev som allra mest nederbörd under 2023. En lila punkt i Sverige. Och det är faktiskt så att den otroligt torra och soliga maj gjorde att vi slog rekord för en enskild månad i solcellsproduktion. Om vi ser till alla de 7,5 åren som vi har haft solcellerna. Och att vi till och med slog sommaren 2018. Det beror förmodligen på att det var betydligt varmare då. Juli till exempel 2018, då hade vi väldigt höga temperaturer och strålande sol. Men då går effekten ner lite på solcellerna när de är så varma. Om vi då tar och tittar på hur det har sett ut tidigare år så har vi här ett snitt från 2017 som var det första året som var ett helt år med solceller. Och då kan ni ju se här att vi brukar ligga över i mars och april. Och sen på vintern så ligger vi i princip alltid under. Och under vintern så har det säkert en hel del att göra med just snön på panelerna som jag tvivlar på att de hade med i sina beräkningar. Den beräknade produktionen sett över hela året, den är 12,2 megawattimmar. Och årets produktion är 11,8 megawattimmar. Jämför vi detta med snittet som vi har haft nu då hittills så ligger det på 12, alltså mitt emellan den beräknade produktionen och årets produktion för 2023. Här har vi ett diagram månad för månad under alla de åren som vi har haft solcellerna. Det man kan se här är ju att det skiljer väldigt mycket mellan åren och att vi i år har slagit rekord både maj och juni och trots detta så ligger vi ju då inte så bra till om man ser till hela året. Men det
intressanta är ju att även om det då skiljer väldigt mycket varje enskild månad mellan åren, så skiljer det inte så mycket om vi tittar på den totala produktionen över året. Då jämnar det ofta ut sig. Vi har vartannat år ungefär som vi har bra solcell och vartannat år dippade lite. Lägger vi då in den beräknade produktionen så ser vi att de flesta åren så hamnar vi under, men ett par år så har vi hamnat över. Och snittet ligger ju då strax under den beräknade produktionen. Men hur har det gått ekonomiskt då? Om man tyckte att kurvan såg lite speciell ut i produktionen över året, så ser ju de här staplarna över intäkterna ännu märkligare ut, kan man tycka. Den gröna delen här i stapeln, den representerar intäkten som vi har fått från såld solel. Den röda delen av stapeln, den representerar den delen som vi har använt själva. Det vill säga hur mycket som vi har sparat på att använda vår solel istället för att köpa. Vi har ju alltså ett riktigt bra första halvår när det går rakt uppåt och sen störtdyker intäkterna i juli. Riktigt så stor skillnad, det var det ju då inte i produktionen. Om vi lägger produktion och intäktsstaplarna jämte varandra, så ser ni att vi har en jämnare kurva i produktionen än vad vi har i intäkterna. Och varför det blir så här, det kan vi ju hitta då om vi tittar på hur elpriset har förändrats under året. I juli så gick priset ner och det sammanföll ju med att vi fick dålig produktion också. Så de två faktorerna har då samverkat och gjort att vi har fått rejält lägre intäkt under andra halvåret. Den gröna grafen här, den motsvarar elpriset som vi säljer för när vi producerar solel. I det priset så ingår dels den rörliga intäkten som vi får från Godel, vårt elhandelsbolag. Dels en nätnytta som vi får från vårt nätbolag Eon. Och sen är det skattereduktionen på 60 öre. Och eftersom vi inte säljer mer el än vad vi köper, så får vi den här 60-öringen för varje kilowattimme som vi säljer. Den röda grafen, det är elpriset som vi köper el för. Det vill säga så mycket som vi sparar när vi kan använda vår egen solel. Och i det priset så har vi också flera delar. Dels så är det rörliga elpriset som vi betalar till Godel. Dels är det nätavgiften som vi betalar till Eon. Och sen är det skatten som vi betalar till staten. I de här graferna så har vi inte någon moms med. Och det beror på att vår solcellsanläggning ägs av vår enskilda firma. Hade vi ägt den privat, då hade vi även sparat moms. Ser vi till hur elpriset har förändrats sedan vi installerade anläggningen, så låg det ju hyfsat stabilt fram till 2021. När elpriset började gå uppåt för att sen gå helt bananas under 2022. Sen fick vi ju även ett elstöd i efterhand som gjorde att det drog ner den sparade delen. Och under 2023 så har det ju gått ner något, men vi ligger ju fortfarande över vad vi har haft för elpris under den tidigare perioden. Det här varierande elpriset, det har ju bidragit till att vi har väldigt stora skillnader i intäkterna från år till år. I de här staplarna så känner ni igen den gröna stapeln som ju är den sålda solelen, den röda som är den sparade. Sen har vi även en gul del under de första 4 åren. Och det var elcertifikat som vi då fick pengar för, men som vi nu inte längre får någonting för. Vi kan ju se att 2023 ligger tvåa om vi ser till vilket år som vi har tjänat mest. 2022 får vi väl hoppas blir svårslaget även i framtiden. Vi vill ju inte att de elpriserna återvänder. Under hela året 2023 så hade vi intäkter på drygt 16 000 totalt. Och då har vi två delar här. Dels är det ju då solelen som vi har sålt. Och vi sålde för 9383 kronor. Sen har vi ju även sparat på att vi har använt egen solel. Och i år så sparade vi 6856 kronor.
För att kunna räkna på om vår anläggning har betalat av sig och kunna sammanställa alla de här diagrammen så har vi ett mastodontkalkylark i Numbers där vi för in siffror både från vår anläggning men också från Eon och Godel på vad vi har sålt och vad vi har köpt och aktuella priser månad för månad. Vi har ju alltså rörligt elpris som är månadsvis. Det är så vi får det på fakturan. Utifrån alla dessa siffror så har vi sedan skapat olika diagram som förhoppningsvis gör det lite lättare att förstå. Du får väldigt gärna kommentera om det är tydligt eller om det är någonting som man borde ändra på om vi gör en ny film om våra solceller. Nå, hur gick det med avbetalningen då? Har vi lyckats komma upp i den investering som vi gjorde 2016? Har intäkterna kommit i kapp? Nej, inte riktigt. Investeringen vi gjorde, den var lite drygt 127 000 om man räknar bort moms och det stödet som vi fick då. Och intäkterna som vi har gjort nu närmar sig, men inte riktigt ända upp. Så här ser alltså kurvan ut om vi tittar på hur vi år för år har betalat av investeringen genom våra intäkter. Det gick lite flackare i början. Under 2022 fick vi en brant kurva och lite flackare nu på slutet. Vi hamnar då på en rest på 14 869. Och händer inget drastiskt under nästa år, då kommer vi ju ha avbetalt hela anläggningen på 8 år. Det kan vi jämföra med de 12 år som vi trodde när vi installerade anläggningen. Men då har vi ju inte tagit hänsyn till någon ränta. Och så kan man ju välja och räkna. Man kanske valde mellan att installera solceller eller renovera köket och betalade dem kontant. Här har vi då valt att även titta på om vi skulle haft en snittränta under de här åren på 5%. Då skulle vi under de här åren som har passerat haft en räntekostnad på 38 386. Och då har jag alltså räknat både räntan år för år på själva investeringen men även ränta på ränta. Det vill säga att man lånar även till räntan så att säga. Då har vi en rest kvar på 53 255. Räknar vi alltså med ränta, då skulle vi hamna någonstans 11-12 år i avbetalningstid. Och det sammanfaller ju faktiskt med de 12 år som vi räknade med utan ränta. Vill ni nu veta mer data om anläggningen? Så tar ni och tittar på den filmen som Christian gjorde förra året där han berättar historien varför vi satte upp solceller och vilka olika komponenter som våra solceller består av. Jag hoppas att den här filmen har gett er lite insikter i hur det är att ha solceller i Sundhult. Och jag säger hej hej från Sundhult!